Eftersom jag själv inte har någon erfarenhet av att bottenmäta rödspätta så åkte jag ut med turbåten Vandia från Helsingborg för att se hur det går till. Medan skepparen kör ut båten så kan man själv fixa i ordning sin utrustning, till exempel knyta tackel. Eftersom det är många olika tackel med här kan jag inte redogöra för exakt vilka krokar och sånt som används. Jag visar här något genomsnitt av vad de använder. De flesta använder en långskaftad krok, typ B940 i storlek 2, som var knuten på en lina som varierade mellan 0,40 och 0,50. Denna släptafs var cirka 35 cm lång. Nästan alla använde någon form av pilk på mellan 100 och 150 gram. De flesta hade också en upphängare fastknuten cirka 40 cm ovanför pilken. Tafsen till upphängaren var cirka 30 cm. Det är viktigt att fiska på rätt djup, så när ekolodet visar cirka 10 meter stannar båten och signalen för att börja fiska ljuder. Detta är i slutet på oktober och det är fortfarande inte riktigt ljust när fisket börjar. Dessutom har det ösregnat hela morgonen. Alla verkar lite småfrusna till en början och det var nog mer än en som önskade att de hade stannat hemma. Som tur var så upphörde regnet ungefär samtidigt som det var dags att börja fiska. Man ska lyfta pilken lite grann hela tiden så att den studsar på bottnen. Det lockar rödspetterna till hugg. Beroende på hur båten driver och gungar så får man vara beredd på att veva in löslina eller släppa ut lina hela tiden så att betet håller sig på botten. Snart kommer den första rödspettan upp och den följs snart av fler. Alltså det ni ska känna där liksom, det är precis som det fastnar i någonting litet bara. Då är det ofta fisk. Liksom fisken. Vänta va? Efterhand som det blir ljusare blir fisket bättre och bättre. Titta nu noga på spötoppen här. Man kan inte se själva nappet. Jag kan åtminstone inte göra det. Utan man ser bara att spötoppen böjs lite mer när han lyfter spöet den här sista gången. Sen gör han mothugg direkt. Bara smække den lite grann, så kommer den. Till bete är borstmask helt överlägset. Borstmasken kan man beställa innan fisketuren och jag lovar att det är värt pengarna. På Vandia beställer man genom att ringa skepparen i förväg och så får man betena levererade ombord. Eller någon roll hur man sätter på dem? Nej, det tror jag inte. Fordi några drar bare på den sådan her, ikke? Og så skal den hænge der, ikke? Jeg vil helst tage den lidt mere på, for ellers så drar de bare over på i det der. Jeg tager den på sådan på for det meste. Ikke? Ser du ut när jag håller där? Sådan, ikke? Ja. Så nogle ting, som vikler der. Ja. Spetterna slår nu i däcket med jämna mellanrum och fiskesugen som man alltid är så var det en plåga att bara gå och filma.
Fisket sker mitt ute i Öresund, mellan Helsingborg och Helsingör, och det har blivit mycket populärt. Flera danska och svenska turbåtar kör meterturer på hösten och våren. Även torsken äter borstmask och blandar sig i leken emellanåt. Det känns lite som en torsk. Det är blöd fisk. Det är dubbli. Vad fan är dubbli? Ja. Vad dubbli? Aglistik är inte att knäcka. Så jag i reklamen. Håll dem hög grad. Jävlar vad fina prickar det var på den. Dubbli rödspätta. Måste man vara duktig för att få sådana, va? Dubblejer. Såklart. $51,5. När de kommer upp i 1,5 kilo så får de här ringen runt. Ja, okej. Det är jämfört med en som är mindre. Så ser du att de har inte den ringen, va? Ja. Det är också ett nytt kännetecken. De odlar fisk i Danmark. Och de påstår att den odlade fisken som sätts ut i Danmark, den har den vita plätten under vingen. Som du ser så den har den vit plätt där. Om du tittar på den stora så har den ingen. Och det är fisk som har stått inne i sundet längre. Som inte är odlad alltså. Ser du det? Ja, försvinner den sen? Nej, ingen aning. Jag ska inte svara. De äter upp det innan den pricken är bort. Som ni såg för en stund sen så kom det upp ett par riktiga fetingar. Det fortsatte sen att nappa hela fisketuren och jag tror att alla som fiskade fick fisk. Jag blev så sugen på detta fiske medan jag filmade att jag direkt försökte boka en tur åt mig själv helgen därpå. Tyvärr var det fullbokat den helgen och det kan väl vara något att tänka på för er andra också. Att boka i god tid. För blev ni bara hälften så sugna på detta fiske som jag blev så kommer ni definitivt att vilja åka ut för att prova fisket efter rödspätta i Öresund.